Police in Romania raiding the home of controversial online influencer Andrew Tate. And anyone who sits here and tells me, well, depression's real, you're telling me that your mindset is weak. And I'm not going to adopt the thinking of weaklings. Andrew Tate har du säkerligen hört talas om innan, men känner du till hans bakgrund och hur han lyckades bli så känd som han är idag? There's a hack in the matrix we've not discovered. Jag kommer att berätta hur han lyckades bli så känd och rik genom att använda tekniker inom schack.